Hej och välkommen till Månadens bok. Idag ska jag prata om en bok som heter Hönshäxan och som är skriven av Lillemor Östling. Och den handlar om Lillemor Östlings liv. Och vem är då det? Jo, det är en person som har åkt in och ut ur svenska fängelser under en herrans lång tid. Liksom. Och boken är liksom hennes skildring av den världen, dels ur... dels hennes personliga upplevelser, känslomässiga resa liksom. Men också är det en beskrivning och en skildring av hur vårt svenska fängelsesystem fungerar. Och jag tycker den är väldigt bra bok faktiskt. Och så tycker jag att den är väldigt bra för att man får en annan typ av skildring av fängelsevärlden. Eller det rättssystemet som man inte alls, eller i alla fall inte jag, har haft så jättestor koll på. Liksom. Och som sagt, jag tycker den var bra. Och det är en väldigt tragisk historia, vad man ska säga. För att det känns som att det är sällan... Problemet med det här är ju att har du väl kommit in i det systemet, eller den världen, rättssystemet och fängelsevärlden, så känns det som att det är fruktansvärt svårt att bryta det mönstret, att... det är svårt att komma ur den världen då. Dels för att samhället kanske inte är så duktiga på att slösa tillbaka dig ut i samhället. Men också för att alla dina bekanta och så finns kanske i den världen redan. Och när du då kommer ut, då är det kanske svårt att bara säga, nu ska jag leta efter nya vänner. Eller så. Eller en ny familj. Eller så. Utan då är det lättare att man bara... fortsätt umgås med den typen av människor, för att det är ju rimligt. Och men då är också sannolikheten större att man fortsätter umgås där, och då kanske lätt att falla tillbaka gamla mönster och liknande. Liksom. Jag är ju personligen emot fängelse. Jag tycker det är en konstig bestraffningsmetod som uppenbarligen inte funkar. Liksom. Vi har ju haft, om fängelse hade varit effektivt, så hade vi ju knappt haft några återfallsbrottslingar. Liksom. Men vi har sjukt mycket återfallsbrottslingar, och många som kanske åker in för ett ringa brott, när de kommer ut igen så är de ännu längre ner i spiralen, och sannolikheten att de då gör ett grövre brott är ganska stor. Så för min personliga del tycker jag att fängelse är jävligt förlegat och inhumant och konstigt straff. Liksom. Sen kan man ju diskutera vad man borde ha istället, men... jag kan ju på ett sätt förstå att i vissa fall att någon typ av frihetsberövande kan vara lämpligt, men jag känner ändå att det viktigaste är ju att man ger personerna nycklar för att undvika att de här typen av sakerna händer igen. Till exempel om du är fattig och snor någonting för pengar till mat, då hjälper det ju inte att sätta den här personen i fängelse, för den vet ju att det är dåligt att stjäla. Men och sen så sätter man den här personen i fängelse, och sen så släpper man ut den här fängelset och bara säger, ja, nej, men gå tillbaka till ditt gamla liv nu. Ha det bra, hej. Bara, jaha, men nu har jag ännu mindre pengar kanske än vad jag hade innan. Och hur ska jag få pengar då? Jag kommer kanske inte få ett jobb. Så sannolikheten att man går och stjäler igen för att få pengar till mat är ju ganska sannolikt. Jag önskar att man lade upp så tydliga planer direkt redan när man kom in. När man blivit fasttagen. Okej, du arresterar för det här brottet. Vad är det som har gjort att du har hamnat i den här situationen? Vad kan vi göra för att undvika att det händer igen? Bara, ja, men jag har inget jobb till exempel. Nej, okej, nej, men då kanske vi kan hjälpa dig med att försöka börja med någon typ av inslutning på en arbetsplats eller någonting liknande. Eller att man, om det är någon som säljer narkotika till exempel. Bara, ja, okej, ja, men då kanske vi får se om vi kan hitta en annan typ av arbete till dig istället. Eller att användande av narkotika, ja, då ska man ju uppenbarligen försöka få hjälp med att inte kanske behöva känna att man är beroende av den substansen. Och jag tycker hela tiden man ska koppla jättemycket psykologhjälp till personer som begår brott. För att om du har en person som har det mesta på plats, är ganska osannolik förövare. Medans om du tar bort någon viktig komponent, till exempel inkomst eller ja, men vad ska man säga,
arbetsmässig trygghet eller problem med familjelivet eller något sånt. Tar du bort någon, om någon sån grej försvinner, någon viktig stöttepelare, så ökar ju sannolikheten att du ska begå någon typ av brott, eftersom att ditt liv inte är i balans. Och då borde ju psykologhjälp vara det absolut bästa för att bearbeta det, samtidigt som du har en myndighet som försöker åtgärda de direkta bieffekterna och effekterna av din obalans, så att säga. Det är bara mitt förslag. Och vi har det ändå rätt bra i Sverige och jämfört med många andra länder. Så jag ska läsa ett citat från en annan bok, som jag kanske gör en recension på en annan gång. Men i alla fall, det handlar just om fängelser, för att det här utspelar sig i USA, vilket är ett jävla skitland. Sverige har stängt fängelse i jämförelse med, eller i kontrast till amerikanska fängelser. 65 personer per 100 000 svenska medborgare. 65 per 100 000 sitter i fängelse. Medan i USA är det 700 per 100 000. Och det är jävligt intressant. Det är väldigt konstigt. Och det handlar ju inte, för att många tänker ju att ja, men vi och amerikaner, vi är ganska lika, vi har liknande kultur och liknande synsätt på många frågor, men vad är det då som skiljer sådana saker? Ja, det är det, säger det, för att fängelser börjar bli mer och mer privatägda i USA. Och äger du något, om du vill driva någonting som ett företag, så vill du att det ska vara vinstdrivande. Och vad gör ett fängelse vinstdrivande? Jo, om du har ett fullsatt fängelse. För då kan du omsätta mer pengar. Så ja, det är ju fan en helt annan diskussion. Men ja, skitsamma. Läs den här boken. Den är bra. Det finns film som tv-serie också. Jag har i och för sig inte kollat det, men eller då. Men det vore kanske någonting att kolla in. Men där är många spännande historier som jag tycker är väldigt värda att läsa. Och som sagt, det ger en bra inblick i en värld som många nog inte är så bekanta med. Och det är alltid bra att lära sig nya saker. Så ja, det var nog allt för idag. Tack och hej. Puss, puss.